Micke Rydderstedt, en av utmanarna i Davis Cup-laget. Och hur känns det i Boråshallen till att börja med? Det känns bra första dagen idag. Vi kom ner från Stockholm igår och haft en bra träningsvecka där. Så det känns kul att alla är på plats och att vi börjar träna på den banan som matchen ska gå på. Och det är bra stämning i laget och alla är laddade, så det är kul. Vad står du själv, tycker du? Det såg bra ut i Kungliga Hallen förra veckan. Hur känns det spelmässigt? Det känns väldigt bra faktiskt. Jag tycker jag har spelat bra i de tävlingarna jag spelat i år och även nu på träningen förra veckan. Så jag har ingenting att klaga på alls, utan jag är nöjd med hur det känns. Känns det som att det finns en chans att utmana på riktigt allvar den här gången om en plats i laget för din del? Ja, alltså som Thomas har sagt, att han ser ju Pimpim som en väldigt duktig inomhusspelare, även fast han har varit borta länge, och han har ju nominerat honom i laget. Men som han sa på presskonferensen förra veckan, att det är ju två platser som kan bytas ut och det finns andra som är med liksom och knackar på dörren och spelar och är i bra form. Så att visst finns det möjlighet att det kan bli förändringar i laget. Om det inte skulle bli det de här två veckorna som ändå blir för dig att vara i den här miljön med den här coachingen, med de här spelarna att sparra mot, vad tror du kan dra med dig av det? Alltså jättemycket, en väldigt bra miljö att vara i. Spelare som är på den nivån dit jag vill komma, och Robin som är bland de hetaste spelarna i världen, och alltid att få vara runt honom är, ja, höjer man sig alltid, tycker jag. Får träna med honom på hemmaplan också, och han är två av världens bästa dubbelspelare också. Så är väldigt bra miljö att vara i, och bra på alla sätt att träna med laget. Vad säger du om träningen nu på eftermiddagen här? Otroligt mycket folk, mycket juniorer och föräldrar som är här och tittar. Det är en ovanlig situation. Ja, det kommer in lite skolklasser eller vad det var här på slutet. Det var ganska tomt när vi började spela. Men det är ju bra att man får, om man ska spela till helgen, att man får känna hur det känns redan nu och spela med folk i hallen här. Så kul att, för dem att se er. Precis.